någon som jagar mig med det. Eller? Blood is gonna burn. Lite rädd att det ska komma någon över mig. Ett tag sedan nu sa jag vad Alexo tänker på sig så. Ja, men det är lugnt alltså. Jag är bara glad om du kommer tillbaka någon gång. Hallå Liam Hjort, hej Morgan Ringholm. Nej, jag har varit lugnt. Jag har ju en Q&A Fenningson. Det finns ju en Q&A på min kanal då. Var det minis där nere? I gropen? Eller? Minis vid kistan? Fan, missade jag då? Det är ju rätt värt, liksom. Tack chatten! Vilka legender ni är alltså. Diglen såg jag, men jag... Okej, då jag kan ta den. Hallå Amis. We got it. Bam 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 bam. Nu ska jag göra något dumt. Får man Xbox skinnet? Du får det om du spelar på Xbox. Ja, det är Sandra, du har helt rätt. Seasons come and go like thoughts of you. Ja, men så kommer jag inte upp. Herregud. Han hade en sån där äcklig jävel också. Joel subbad. Joel, tack så jättemycket för subben. Kung är du. Krille, välkommen till kanalen. Vilken legend du är, Bode. What the hell? Är han inte i busken eller? Nej, det var han inte. Oj. Jag springer upp på en big shield. Ja, det är så absolut. Hej Matilda, det är lugnt. Ja, det bästa är som hus. Favoritmat är tacos alla dagar i veckan alltså. Jag hade på riktigt kunnat äta det varje dag i veckan. Jag tror jag var nog med sig den kanske. Nu vet jag var minis ligger i alla fall.
Ge dig. Träff! Du var inte det i HS, det kan man undra. Förlåt om jag inte är inne med i chatten just nu bara när det är slutet här. Samma sättning som mig, kung i Dalen. Måste bara tacka Ruben, Olli Gaming, Ville Ninja, Swiss och Leo Holtinger. Tack för era subs, vilka legender ni är och välkomna till kanalen. Nu är det ju någon här. Tyckte jag det lät som i alla fall. Det är någon under mig någonstans. Hold mig, det var på tiden. Tjena FaceSamme, tack så jättemycket för din sub och välkommen till kanalen. Kung! Alltså vad är de som tittar på mig hela tiden? Jag blir förbenad. Där. Hallå mannen. Fortnite Cousins, tack så jättemycket för din sub också. Välkommen till kanalen. Bill the King, ifall det är så att du har ett gömt konto, du visar alltså inte på YouTube vilka du subbar på, så kommer det inte komma alls. Det här gillar vi inte. Något jag vill ha här. Nej, fullt av allt. Benjamin Johansson, tack så mycket för subben och välkommen till kanalen. Vilken kung du är, Bode. 185 som tittar, glöm inte lämna en tumme upp. Det skulle uppskattas jättemycket. Jättemycket. 100% att jag kommer dö av en rocket launcher. Jag vet det. Jag vet hur det här spelet funkar och hur människor funkar i det här spelet. Ah! Vill du ha en pre-fire? Ett, två, tre. Slimsy, välkommen till kanalen, broder. Vilken kung du är som subbar. Jag vill dra en pre-fire. Alltså jag behöver typ inte ens hämta låt. Jag vill ha en bättre sniper. Det borde vara nöjd med den.